Vill ni säga något? Alltså att det här är vår sista scen som ser i rummet. Vi kom precis på det. Att det är vår sista scen här inne. Alla minnen. Yes. Dels är det ju liksom ändå första gången de ligger med varann. Det är mycket intima liksom scener här. Mycket av de fina stunderna liksom har varit här. Och de heta där. Det här är min sista scen i det här rummet. Nu är jag klar med det här rummet. Ever and ever. Jag kommer aldrig mer vara här. Rummet. Ska du inte skriva ditt namn någonstans på en vägg? Signera någon vägg som man aldrig kan se. Typ alltså. Det borde vi få göra. Jag tycker vi ska göra. Jag signerar väggen. Edvins fel, det var han som sa att jag skulle göra det. Jag tar på mig fullt ansvar. Vad skriver du? Omar was here. Slash. Erik ska vi ändra det. Simon. Ifall någon inte fattar det. Ja, exakt.